Och så är det vänster fot först. Nej, höger stod han när jag fick min manus. Nej, vänster. Det är höger sa du till mig. Så här. Ja. Så. Av en kuplett kan nej, det är en fan. Av en kuplett kan man bli glad, om man bara slapp att vara med. För det är inga nötta till, det förstår ni säkert nu när ni får se. Våran kuplett klädd som en sprätt, man ska sjunga, gå och hela tiden le. Vi tre har tränat bort minst 10 liter svett per man på att sätta fötter rätt och inte trampa på varna. I vår kuplett vi svävar ut, publiken älskar den mest när den tar slut. Men det är den inte än, när den bara maler om och om igen. 24 verser lång om hur bra och vackert allting var en gång, om hur vattnet runnit för, om hur julen står och knackar på vinden. Stopp, jag står... Vad puttas efter? Det var jag som skulle gå fram där. Inte så tidigt. Det var höger och vänster, vi tog fel på det. Ni bär ju oss som riktiga svin. Svin? Jag sa han mina grisar.